Hur kändes det att vinna Sanktan i söndags? Det kändes väldigt bra. För vi har förlorat 2 Sanktan från redan. Och det var extra skönt att vinna nu när det var 3 gånger gilt. Det var en tuff match, men vi tog upp kampen. Vi låg under 1-0, men sen satt vi 1-1, 2-1 och så 3-1. Så vi kämpar på hela tiden, det känns bra. Imorgon möter ni Eskilsminne i riksfinalerna. En tv-sänd match, men den spelas på Valhalla på hemmaplan. Hur känns det inför den matchen? Det känns nervöst, fast det är bra att känna lite nervositet. För då tar man det på allvar. Men det kommer bli tufft och det kommer bli väldigt roligt. Jag har mött Eskilsminne innan. Hur har det gått då? Det har varit väldigt tuffa och jämna matcher. Och vi har både vunnit och förlorat. Eller, vad tror du om matchen imorgon? Det kommer väldigt tufft och en väldigt jämn match. Men jag tror vi tar hem det med 2-0. Kom och kolla på matchen imorgon på Valhalla IP mot Eskilsminne 18.30. Vi ses där. Imorgon väntar den stora matchen, även tv-matchen. Och vi börjar mot Eskilsminne. Har du någon koll på motståndet? Jag har hört att de har varit väldigt bra, men de har tappat några spelare till Helsingborg. Så, men jag hoppas på att det blir en hård match och bra match. Det spelas 18.30 imorgon på Valhalla IP. Känns det bra att spela hemma på hemmaplan? Ja, mycket bättre än bortaplan. Vi har hela publiken på vår sida. Det kommer vara fullt. Ni har spelat väldigt bra fotboll. Känns det som att ni måste höja nivån ännu mer eftersom det är riksfinaler imorgon? Nej, vi spelar bara vårt spel, så går det bra. Vi måste koncentrera oss och ha fokus. Vad tror du det blir i matchen imorgon? Jag hoppas vi vinner med så mycket det går. 5-0. Imorgon möter vi Eskilsminne i IF och 18.30 på Valhalla IP. Och jag hoppas att du är där. Jag heter Tom Bergqvist och jag spelar i Hisebackas Pundsixer. Glöm inte att gå in på rodalvarado.com. Bra. Jag heter Fredrik Sanchi och jag spelar i Hisebacka P96. Glöm inte att gå in på rodalvarado.com. Jag heter Tom Bergqvist, jag spelar i Hisebackas P96 och jag glöm inte att logga in på rodalvarado.com.